Acconer, nu har de rapporterat Q1, så låt oss titta på om de mötte mina förväntningar. Men innan vi kör igång, klicka in på hemsidan, anmäl dig till nyhetsbrevet så får du det senaste. Sen kan du klicka vidare på portfölj och då har Acconer en dedikerad sida. Här kan du se lite text och sen kommer lite grafik med omsättning över tid, kassans utveckling över tid, kostnader och rörelseresultat, kursen, omsättning 12 månader rullande och bolagsvärde samt hur jag tittar på värderingen. Så klicka in där, men nu kör vi tycker jag. Viktigt att känna till, jag ger inga som helst rekommendationer. Du måste själv vara påläst i bolag du investerar i. Det jag gör är att jag tänker högt. Och jag kan vara bias eftersom jag är investerad. Men jag försöker så gott jag kan att hitta saker att anmärka på för att också se till att jag har en riskjusterad modell. Men det är inte alltid lätt. Så ta eget ansvar, läs på och använd det här kanske då snarare som en extra källa till information. Och det första jag tycker du ska göra det är att läsa rapporten och dessutom lyssna in på videoklippet där vd presenterar kvartalet. Så titta på det först och sen kan du titta på vad jag presenterar. Ja, inför rapporten så spelade jag också in ett videoklipp där jag pratade om mina förväntningar. Vän av ordning då så ska vi ju givetvis gå tillbaka till vad jag pratade om då. Jag hade 3 områden. Jag hade vägen mot toppen med A1 och A2 och Teds gameplan. Hur går det egentligen? Det andra var ju min förväntan på rapporten finansiellt. Hur blev det i relation till min förväntan? Och det tredje då, det är ju börsvärdet. Hur tänker jag kring värderingen nu och framåt utifrån vad vi nu har fått veta efter Q1 då? Teds gameplan har jag haft som en röd tråd här genom mina klipp. Och vad handlar det om? Jo, det handlar om att när Ted kom in som vd så omstrukturerade han arbetet och såg till att det fanns ägare och roadmaps för varje industrivertikal. Och då har man då 5 vertikaler. Vi har Presence, Automotive, Cargo Tracking, Level Sensing och Industry and Automation. Som var och en skulle kunna bära bolaget till positivt kassaflöde om man tittar på potentialen bara där. Alltså det här är en produkt som skalar väldigt fint eftersom det finns så många användningsområden. Och när Ted kom in så gjorde han då en omstrukturering av internt av verksamheten med mycket tydligt fokus per vertikal så att man förstår kundens utmaningar och med sin expertis kan gå till olika typer av kunder för att driva de här applikationerna. Och tittar vi då på lite jämförelsetal här Q1 förra året mot nu. För 1 år sedan då hade vi en enda kund i ett av de här 5 områdena som hade intäkter på mer än 1 miljon kronor. I den här rapporten, 1 år senare, då är det alltså 5 olika områden som har en kund med minst 1 miljon i omsättning. Det här betyder att den här gameplanen med roadmaps och industrivertikaler, att den driver tillväxt. Så strukturen och angreppssättet till marknaden och hur man säljer in det här ser ut att fungera. Dessutom så på toppen av den här första generationens A1 så kommer ju en större adresserbar marknad med den här nya A2. Och den är under utveckling fortfarande. Den är precis på väg att kunna lanseras till kunder som testar den. Den har redan tagit design wins in i automotive, bilindustrin. Och här fick vi veta att det finns mer än 15 kunder som har signifikant storlek och potential för A2 för presence applications. Så det här är ju också spännande att se att den här gameplanen utökas nu till A2. Även om vi inte ännu har sett en design win utanför automotive så är det mer än 15 kunder med volympotential eller högt signalvärde som det ser ut att vänta på. Och det här kan man då se i rapportpresentationen också, att man är väldigt optimistiska kring A2 utifrån hur det kommersiellt har utvecklat sig. Mycket aktiviteter säger man. Så det låter ju väldigt lovande. Ja, Acconer ser ut att ha en konkurrensfördel med den här A2 som har unika egenskaper. Än så länge, vad jag förstår. Konkurrenssituationen förändras ju alltid över tid. Det kan ju vara andra som är på väg i fatt eller som utvecklar liknande lösningar. Nu tycker jag konkurrens är bra. Det sätter ju press på marknaden och det kanske till och med hjälper till i upphandlingar och så vidare att det finns alternativ. Men
Här ser det ju ut som att det blir lite så här exklusivitet när flera kunder testar och de ser att just Acconairs radar uppfyller krav som andra produkter inte ser ut att göra. Så vi ska ha span på hur konkurrenskraftig den här produkten är och vilka volymer det kan bli. Men att man har en unik produkt med ett marknadsförsprång, det är min tolkning i alla fall. Ja, det blir en tumme upp på Teds gameplan och A1 och A2 med vägen mot framgång. I mina ögon så är bolaget fortfarande tidigt på sin resa. Även om man har utvecklat det här under flera år så är det först nu som vi verkligen ser tendenser till kommersiellt genombrott. Och dessutom så rimmar det rätt bra med att vi både har en upprampning av A1 samtidigt som A2 kommer med ny förmåga och ska ta ytterligare marknadsandel. Då. Så det här ser lovande ut och jag tycker man följer planen. Jag tycker att det är realistiskt. Man kan säga att man kan alltid önska mer. Men det här är ju produkter som ska designas in i kundens lösningar och det är ingenting som sker över en natt. Man ska vara en del av en utveckling av en kundprodukt. Och det är inte alltid man styr över kundens roadmap. Så att här tycker jag att Acconair gör vad man kan och jag tycker att vi ser resultat av det. Så det blir första tummen upp. Sen, jag har inte ens pratat om finanserna än. Hur kan jag sitta här och ge tummar upp när vi inte vet om det finansiella faktiskt gav oss då den tillväxt som jag hade hoppats på? Så vi tittar på det. Ja, min förväntan inför Q1 det var att vi skulle landa en omsättning omkring 17 miljoner inklusive dollar valutaeffekt då. Det ger utifrån jämförelsetalet förra året då 13,6 miljoner en tillväxt på 25%. Jag hade också en förväntan på att vi skulle ha 58 miljoner kvar i kassan. Nu, det här är inte prognoser som jag gör utan det här är min egen riskmodell som styr hur hårt investerad jag ska vara. Så jag sätter de här målen utifrån vad jag vill och förväntar mig att bolaget ska vara vid en viss tidpunkt och så mäter jag mot det för att se om det går bättre eller sämre mot mina förväntningar utifrån vad jag tycker är både realistiskt och vad vi borde kunna förvänta oss av det här bolaget. Så, vad fick vi då för utfall? Ja, utfallet blev 18,3 miljoner kronor, 34%. Och där ingår ju då en valutaeffekt så att den tillväxten i fast valutakurs var ännu starkare. Så riktigt bra. Det som står ut, det är kassan. Den är hela 67 miljoner. Och vad har jag missat för någonting? När jag räknar på burn rate och kommer fram till 58 och då har jag ju tagit hänsyn till den här kapitaliseringen från den första institutionella investeraren Eiffel Investment Group som har kommit in. Men ändå så är det betydligt mer i kassan än vad jag hade i min modell. Så vi kanske behöver gräva lite i det och förstå mer kring siffrorna. Men innan vi gör det vill jag betona att det här är min hobby. Jag gör det på fritiden, tar mycket av min tid. Gillar du det du har sett? Vill du fortsätta lyssna? Skicka gärna ett litet bidrag så blir jag tacksam och glad och motiverad att fortsätta med de här uppdateringarna. Så stort tack för att du är engagerad. Ja, jag vet ju att det här med siffror inte är en sport för alla, men om man är intresserad av börsbolag då behöver man vara lite intresserad av siffrorna. Sen kan man vara på en läroresa, vilket många är, och inklusive jag själv. Så låt oss titta lite grann på finanserna. Jag ska försöka enkelt förklara vad det är som då ser bra ut eller mindre bra ut. Om vi börjar med EBIT. Vad är det? Det är rörelseresultat. Och den var här minus 9,3 miljoner nästan. Och jämför man det mot förra året, då var den minus 7 miljoner. Och då tänker man så här, jaha, de växer men de har sämre rörelseresultat. Lägre vinst. Det ser ju inte bra ut. Vid en första anblick. Men vi kommer till det, om det är bra eller dåligt. Och sen tar vi med oss här att det här bolaget fortfarande investerar ju för sin framtidsräkning. Alltså i forskning och utveckling. Så då ser man här att man har lagt 7,9 miljoner på forskning och utveckling. Och det kan jag tycka är lovande. Men det här gör ju också att bolaget fortfarande har ett negativt kassaflöde. För man har inte täckning för alla sina kostnader. Men nu kommer vi till det intressanta. Det här EBIT-resultatet, rörelseresultatet, det är inte direkt jämförbart med förra året. Därför nu har vi sett att den här A2, den har gått från utvecklingsfas till att man har börjat flytta den till produktion, till kunder. Och då börjar man att skriva av den. Och det här är ju bokföringstekniskt.
Men det här betyder egentligen att man måste gräva djupare och man måste förstå skillnaden mellan capex och opex och man måste förstå avskrivningarnas effekt och huruvida mycket av det här negativa rörelseresultatet som är kassaflödespåverkande och inte. Och då börjar det ju bli lite svårt. Och det här bolaget gör det ju inte lättare för oss eftersom man inte rapporterar ebitda då när man har de här avskrivningarna avräknade. Så att jag har räknat bort då de här avskrivningarna för A2 som har börjat gå i kommersiell fas. Och då ser det ut som att vi har minus 6,7 miljoner. Och det är ju en bättre jämförbar siffra mot minus 7 miljoner förra året. Sen kommer de här avskrivningarna öka ytterligare. Det här var ju bara en månad i Q1. Alltså startar man med A2-avskrivningarna 1 mars och så kommer vi få hela Q2s avskrivningar så kan vi förvänta oss att ebiten kommer ta stryk här då framåt. Men kommer ätas upp också av tillväxten. Men det som är intressant här då, det är ju ebitda såklart. Även om de inte rapporterar just det. Men kassaflöde. Det måste man gilla. Kassaflöde, bolaget ska ju vid någon tidpunkt stå på egna ben. Och det är här jag har tittat på burn rate. Och den har ju varit relativt hög historiskt. Kanske närmare liksom allt mellan 13, 14, 15 miljoner i kvartalet. Men helt plötsligt så har vi ett operativt kassaflöde på minus 6,6 miljoner. Och vi ser att burn raten minskar betydligt. Så i underliggande siffror så ser det här faktiskt bättre ut. Så det här rörelseresultatet blir man lite lurad av. Därför att vi har de här avskrivningarna. Så att den här affären den är ju nära nu att bära sig operationellt. Och förbättringen i burn är väldigt tydlig. Och vad beror det på då? Ja, men dels så ser vi mer effektiv kapitalbindning. Och vad är det då? Ja, men man minskar sitt lager. Man har ett lager av gamla A111 och det lagret sjunker. Och då får det en positiv effekt på kassaflödet. Dessutom så får man det här skiftet då i forskning och utveckling där mindre arbete aktiveras. Det här är också krångligt, men att förstå om man när man forskar och utvecklar då bokar man det på ett sätt och sen när man har forskat och utvecklat färdigt då bokar man det på ett annat sätt. Och det här dyker upp på olika ställen i balans- och resultaträkning vilket gör att man måste vara finansiellt bevandrad för att förstå det här. Men det vi ska titta på då det är kassaflödet. För kassaflödet det förbättras då på grund av de här lagerminskningarna och på grund av tillväxten. Så nu när A2 är i drift så kommer ebiten i mina ögon att vara ett trubbigt mått. Så jag tycker vi ska titta på en ebitda och jag tycker vi ska titta på kassaflödet. Och utifrån vad vi vet om förutsättningarna för Q2 så börjar vi nog närma oss noll eller positivt kassaflöde relativt snart är min analys. Vi ska titta djupare på det. Ja, vi vet sedan tidigare att den här affären ska skala ganska bra. Det vill säga att man behöver inte addera speciellt mycket kostnader även om man får tillväxt då. Man kan producera i stora volymer utan att anställa personal egentligen. Och det gör att redan någonstans över 25 och närmare 30 miljoner i kvartalsomsättning så kommer vi ha ett positivt kassaflöde om allt består som det ser ut idag. Men nu kan ju bolaget också bestämma sig för att investera ytterligare både i säljstyrka eller personal eller mer utveckling för att man ser en möjlighet att accelerera agendan. Så att det kan ju mycket väl vara så att man tar sådana beslut, det vet vi inte. Men vi vet också att pressreleaserna på affärer över 1 miljon som är gränsen för att de kommuniceras har aggregerats till en mycket högre summa nu för Q2 än vad det var under Q1. Jag har ju gjort den matematiken så jag har tittat på alla pressmeddelanden och försökt lägga då en kalendermatta utifrån när de här ska gå till kund eller orderläggas. Och då aggregeras det väldigt fint här upp mot Q2. Dessutom så hade vi ett katastrof Q2 förra året så vi har otroligt låga jämförelsetal. Så det ser ju ut som att vi skulle kunna gå norr om 25 miljoner i Q2 samtidigt som Q2 förra året var 10 miljoner. Så tillväxten kommer att vara stark är min analys. Dessutom så kommer vi komma väldigt mycket närmare positivt kassaflöde utifrån hur Q1 såg ut och hur mycket kostnadskontroll man har och hur affären utvecklas. Så jag är väldigt positivt inställd till utsikterna för Q2 och utsikterna för positivt kassaflöde under året. Ja, bolaget möter därmed min förväntan på det finansiella här i Q1. Nu gick jag även in lite grann på mina förväntningar redan här inför Q2. Men tummen upp gäller Q1
Och jag tycker att det ser väldigt bra ut och är framförallt glad att se den här starka kassan. Vilket är ett styrkebesked utifrån vad jag hade tänkt att vi skulle vara i nuläget när det kommersiella ser ut att ta fart. Så ser lovande ut. Ja, det leder oss in på bolagsvärde. Mina bubbeldiagram, det är hjärtat i hur jag tittar på bolagsvärderingar. Eftersom jag gillar att vara tidigt inne i riskfyllda case så behöver jag också ha en modell för riskjusterad avkastning. Det vill säga att inte köpa för dyrt innan bolaget har positivt kassaflöde eller positivt rörelseresultat. Och då har jag följt Acconer sedan 2022 och då låg de i vad jag kallar för hypezonen. Det vill säga högt värderat utan att egentligen flytta sig kommersiellt och finansiellt. Och då är det stor risk att man faller i den här hypezonen och blir lägre värderat. Och det är det som har hänt i Acconer. Vi har haft utspädningar och kapitaliseringar. Och jag fångade då bolaget när det var nere och vände här på en värdering runt 280-300 miljoner för något år sedan. Och sen dess har vi ju sett kommersiell framgång. Så det har ju varit en bra investering sedan dess. Men det är ju faktiskt mitt bubbeldiagram. Inte att radarn är så jäkla bra, förlåt uttrycket, som gör att jag då tryckte på liksom, köpknappen. För det gör jag ju, jag måste ju göra den analysen också. Jag investerar ju bara i något jag tror på, kan ha en potential över tid. Men när jag investerar, då utgår jag från min finansiella modell att det här bolaget ska någonstans värderas i relation till det finansiella och kapitalbehov och så vidare. Och när ett bolag börjar flytta sig åt höger i mitt bubbeldiagram, då ökar ju då rörelseresultatet och vi kommer närmare och närmare positivt rörelseresultat och nu tittar jag också i kombinationen kassaflöde. Och det här bolaget har då gjort en fantastisk resa och vänt ifrån att ha fallit i hypezonen när det har varit högt värderat och haft lite kapitaliseringsbehov och utspädning och så vidare. Men där det nu har tagit fart. Och det här är ju lovande. Så jag har utifrån det jag ser idag så har jag faktiskt uppdaterat mina gränser här. Jag har någonting som jag kallar gräns för köpvärd. Gräns för köpvärd är för mig så att jag inte ska dras med i någon hås så att jag börjar köpa aktien för dyrt. Utan vilken nivå vill jag att aktien ligger under för att jag ska öka mitt innehav. Nu sitter jag med ett innehav jag är nöjd med, men bara för att det går bättre så ska jag vara lite försiktig ändå och handla så att jag inte handlar på någon topp eller så motsvarande. Och då har jag höjt min gräns för köp. Jag hade 10,50 innan, det var ju det som Eiffel Investment Group gick in med. Men jag höjer faktiskt den till 1 miljard här, vilket motsvarar 13,10. Och det är för att själv vara lite disciplinerad så att jag inte börjar kasta pengar på det här utan att känna att uppsidan är stor. För jag gillar asymmetri. Jag gillar när uppsidan är stor. Att det finns uppsida kvar som är väldigt stor. Jag vill inte komma in för sent i casen heller. Jag höjer också min framtidskurs. Så jag höjer den till 1,5 miljarder. Och det gör jag helt enkelt för att jag ser triggers här för uppvärdering. En trigger jag ser, det är givetvis att bolaget nu ser ut att kunna gå ganska snabbt i positivt kassaflöde. Och snabbt för mig, det behöver inte bara vara, det kan vara 2-3 kvartal. Under det här året så kommer vi att se signifikanta förbättringar utifrån de pressreleaser och det bolaget uttalar om att orderboken för året är redan större än hela förra årets omsättning. Så att vi har ju jättefina triggers för det. Och sen har vi det här A2-intresset med 15 väl kvalificerade stora kunder. Det blir ju ytterligare en kurstrigger om vi tänker pressmeddelanden, om vi tänker signalvärde och så vidare. Och då kommer marknaden troligtvis, när de förstår att det här bolaget är på väg till ett genombrott, då kommer multiplarna troligtvis att dra iväg. Inte minst om vi får ett starkt kvartal redan i Q2 eventuellt. För då kommer det här falla samman, att man både har kommersiell framgång med en ny produkt och att man redan är på väg mot positivt kassaflöde. Det gör att jag höjer min framtidskurs och sen kommer jag justera den eftersom. Så att om Q2 blir en besvikelse så kanske jag behöver justera neråt. Däremot om Q2 blir det en förväntan så kanske vi måste lägga på ytterligare multiplar. Så jag försöker göra lite PR-analys, andra bolag som har varit i samma läge. När är det liksom läge för mig att investera för att fortfarande ha en uppsida? Och hur länge ska jag hänga i? Alltså, jag vill ju också kapitalisera på en uppvärdering så att jag inte säljer för tidigt. Så det hjälper mig i min modell. Så att som det är nu, jag höjer min gräns för köpvärd och jag höjer min framtidskurs. Och återigen, jag ger inga rekommendationer. Jag aktar mig för att prata om
finansiella termer som marknaden pratar om när det gäller kurser och så vidare, utan det här är Ottos framtidskurs och Ottos gräns för köpvärde. Vad har du för gräns för köpvärde och vad har du för framtidskurs? Det är ju faktiskt helt upp till dig. Ja, det är alldeles uppenbart för mig i alla fall att risken minskar i det här caset för varje kvartal just nu. Den starka kassan, den starka tillväxten och det som står för dörren och de pressmeddelanden vi redan har fått och dessutom en trygga Alps Alpine som ägare och som driver automotive-implementationen. Det ser väldigt lovande ut att många ben i det här bolaget kommer nu att leverera. Och då när risken minskar, då, och där man dessutom redan har, jag kom in på låg kursnivå med ett innehav som jag sitter trygg med, då känns det ännu bättre att bara ligga kvar. Och så får vi se hur jag gör, om jag ökar eller inte. Men då följer jag mina regler. Och så länge bolaget taktar enligt min förväntan så känner jag mig otroligt trygg med ägandet. Jag har en sista grej. Och det är ju faktiskt att det är bolagsstämma nu i veckan. Så när du ser det här, beroende på när du ser det här, så kan ju den stämma redan ha varit. Men då ska jag säga lite grann. Jag var ju på stämman förra året. Så jag ska prata lite om det och mina förväntningar nu inför stämman på tisdag den... Nu ska vi se så jag säger rätt datum här. Den 28 april. Återigen, har du klickat in på hemsidan så ser du att jag har skrivit en rapport från förra årets bolagsstämma. Det var ju så att bolaget bjöd in inte bara till stämma men också till en visning av de olika vertikalerna som jag beskrev tidigare, då, de här olika produktområdena. Och då gjorde jag en uppdatering från det som går att ladda ner. Och då skrev jag här, jag var tidigt på plats, pratade med personalen och så fick man gå in i ett demorum och få en teknisk inblick. Och då fick man gå runt på olika stationer och prata med respektive produktägare då, som har byggt de här roadmapsen för varje industrivertikal. Och då gick jag runt och pratade då om industri- och automatiseringssensorer, tittade på containerövervakning, pratade automotive med bagageluckaöppning, nivåmätning i vätsketankar, någonting som har gått väldigt bra här nu sista tiden. Och det sa ju faktiskt produktägaren då att han enligt produktägaren sker nu en tydlig marknadsvalidering inom detta område och ett större genombrott är nära. Det har ju visat sig stämma väldigt bra då, att nivåmätning för vätsketankar är på gång. Närvarodetektering utanför bil, A2, vad man stod då, det har hänt betydligt mycket mer sedan dess. Och sen var det lite grann kring stämman och diskussioner och frågestund. Och sen här hade jag lite foto, tog kort på de här A121-sensorerna bredvid en kaffekopp för att förstå hur små de är. Så att nu ska jag ju då på stämma igen. Och man kommer göra samma sak. Man kommer ha den här utställningen så då, med produktägarna. Så då kan jag validera lite grann vad som sades förra året och hur det har gått helt enkelt. Så det ser jag fram emot att komma tillbaka till här. Därmed har vi konkluderat dagens videoklipp. Hoppas att du gillar det och gjorde du det, skicka gärna ett litet bidrag och så hoppas jag att vi ses igen. Ha det så bra, hej! Dels har vi den gamla affären som växer starkt. Jag gick igenom vissa av vertikalerna här. Och sen har vi några nya sensorer som kommer in i fordonsindustrin och kommer rampa upp i hög volym. Och de aggregerar sig ovanpå varandra. Så det är ju samtidigt som vi då ska komma ut med algoritmer och mjukvarulösningar för alla de här vertikalerna med vår nya sensor. Samtidigt som vi kommer att bli en större leverantör i volym, i hårdvaruvolym. Så 2026 så kommer det hända mycket grejer på Acconeer på många fronter.